Hej allihopa, Katarina här. På onsdag klockan 21.30 så bjuder jag in er alla till ett gratis Zoom-möte. Så vi kommer att träffas online och vi kommer att prata om att skapa vårt år. Året 2018 har precis börjat och hur kan man faktiskt påverka så att vi skapar vår framtid på det sätt som vi faktiskt vill se den? Så det kommer vi att börja prata om och jag vet att för mig så har jag lite nya önskningar. Jag vill skapa mer och större det här året än vad jag har gjort tidigare. Och då behöver jag kanske göra lite nya val, andra val som jag inte har gjort. För varje val som jag gör skapar min framtid och dina också. Så välkommen. I kommentarerna nedan så ser du detaljer för att anmäla dig till det kostnadsfria Zoomet. Vi ses. Välkommen.